I den här videon ska jag snabbt gå igenom två stycken gränsvärden. Det första har vi det här, kvoten mellan två stycken polynom. Att direkt sätta in 3 i den här blir problematiskt. Jag får 0 delat på 0. Dock så är det en ledtråd. Eftersom att jag stoppar in 0 i det här polynomet så får jag 0. Och enligt faktorsatsen så vet jag då att x minus 3 kommer vara ett nollställe. Så jag använder någonting som kallas för syntetisk division för att ta reda på det. X ska närma sig 3, alltså stoppar jag in 3 här. Så. Här har jag en 2. Här har jag minus 5. Och här minus 3. Detta är fallande ordning. Grad 2. Grad 1 och grad 0. 2an hoppar ner. 3 gånger 2, det är 6. Minus 5 plus 6, det är 1. 3 gånger 1, det är 3. Det blir 0. Har jag 0 här, då vet jag att jag är klar. Nu har jag alltså faktoriserat upp den här delen. Så jag vet att detta är... Här har jag 2x enbart plus 1 sen plus 0. Nu kan jag ta ut den här och den här och jag tar gränsvärdet. Kvar får jag 1 genom 2x plus 1. Stoppar jag in 3 i här så får jag 1 genom 7, då x är lika med 3. Alltså är gränsvärdet här lika med 1/7. Och så kan man lösa den. Nästa gränsvärde har vi här. X går mot 0. Här hade jag stoppat in 0. Här, ja, det hade gått, men jag kan stoppa in 0 här. 1 delat på 0 är odefinierat, vi vet inte vad det är. Så här måste jag använda kända gränsvärden. Och jag vet att... Det här är någonting jag vet. Så jag kan alltså manipulera det här så att det liknar detta. Och det vet jag att jag ska göra eftersom att jag har någonting går mot 0. Det ska vara oändligheten. Okej. Ja, då på ner ska det vara 0. Nej, det ska vara oändligheten. Fuck! Jag kan bara fortsätta för den är redan synkad. Ja. Nästa gränsvärde ser ut så här. X går mot 0. Stoppa in 0 här. Det hade gått, men jag kan inte stoppa in 0 här. 1 delat på 0, det går inte. Så jag måste alltså räkna vidare för att ta mig någonstans. Här måste jag använda vad jag vet. Kända gränsvärden helt enkelt. Det här gränsvärdet, det vet vi, det är lika med konstanten e. Så jag kan alltså manipulera hela det här gränsvärdet så att det ser ut så här. Det väljer jag att göra eftersom att de liknar varandra. Jag har en potens här, jag har den ettan där. Så det säger en ledtråd till att använda det här kända gränsvärdet. Jag tar alltså minus sinus 2x och sätter det lika med 1 genom 1. Så jag har 1 genom 1 är lika med minus sinus 2x. Så jag fortsätter med den här.
Och här går x mot 0. När x går mot 0 här, då går hela det här uttrycket mot 0. Det betyder att n måste gå mot oändligheten. Sen här uppe i potensen kommer jag, för att komma hit, så multiplicerar jag med n delat på n. En delat på n, det är bara 1, så det påverkar ingenting. Och det här kommer vara kvar. Nu har jag alla komponenter i den här nya, som fortfarande är lika med det här. Och jag kan nu använda den här egenskapen. Eftersom att den här delen motsvarar e. Så jag fortsätter. Så, snabb korrigering. Gränsvärdet ska inte vara där. Vi har bara det här kvar. Jag vill bli av med n1. N1 ser jag här. Vänder den upp och ner. Jag löser helt enkelt för n. Så får jag minus 1 genom sinus 2x. Det här kan jag stoppa in här borta. Och när jag stoppar in n här i nämnaren, så kommer sinus 2x hamna i täljaren. Så jag får minus sinus 2x genom x. Nu sätter jag ett variabelbyte. Jag sätter t lika med 2x. Jag multiplicerar här med 2 och där med 2. Jag får e upphöjt till minus 2 sinus, istället för 2x sätter jag in t. Här nere har jag 2x, så det blir t. Och när x går mot 0, så går t mot 0. När t går mot 0, så vet jag att det här, det går mot 1. Så kvar har jag e upphöjt till minus 2 gånger 1, om man så vill. Så där är det slutliga svaret.